marken min. Stundom letar sig andra hit, söker vinning med blod i sin. Då kom i dag en människoman hit till det gröna riket mitt. Han lämnar fällar genom de vandrar lugnt och fritt. Jag vakar bakom stock och stam. Genom grenverket ser jag på hur mannen bryter gren och kvist. Halvblodigt dröm utan vrede i anlite, men i hans min syns lystnaden. Människan är för köttet svagt, när som jag backar följer. Åt gran och tall ur bördig jord, här kan de sträcka sig höga. Jag när min mull med människoblod. Thank you so much for listening. I have a little announcement to make. I'm finally on Spotify. Most of it has already been uploaded, and the rest will arrive on the platform in the coming week. What you see on screen right now is a little behind-the-scenes footage from when we filmed this video. If you want to see a little more, there's a public post on Patreon linked in the description. A special thank you to the patrons and channel members. If you'd like to support future music and video making, consider checking out the links below. Thank you so much. See you soon.